Vi fortsätter med uppgift 11, förlåt. Där står det att om 10% är 2, hur mycket är 100%? Och då tänker vi att om 10% är 2, om jag vill få 100%, då får jag ta 10% gånger 10. Om jag tar 10 stycken sådana, då får jag ju 100%. Och då får jag likadant här. Vi måste göra den här 10 gånger större för att få veta hur mycket 100% blir. Så att svaret kommer vara 20. Det finns några av er som också gillar att tänka så här. Att 10,0, för att få det till 100 så måste siffrorna hoppa ett steg ditåt och bli 10 gånger större. Vilket gör att det blir 10 gånger större. Då får jag likadant med 2:an. Den hoppar från 10%. Så får hoppa ett steg till. Så om decimaltecknet är här, 10%, så flyttas egentligen siffrorna. Men du får tänka att de hoppar om du vill. Flyttar du bak för att få 10 gånger större och då blir det 20. Då tar vi nästa uppgift som är 12:an. Om 25% är 5, hur mycket är 100%? Ja, då är frågan, hur många 25-or behöver vi för att få 100? Ja, 25 plus 25 är 50. 25 plus 25 är 50. Tillsammans blir de här 100. Så vi verkar behöva 4 stycken. 25% gånger 4 blir 100%. 25% var ju egentligen 5. Så då blir det 5 gånger 4 som blir 20. Så 100% i det här fallet blir 20. Det finns kanske några av er som också tänker och ser att 25% är lika mycket som en fjärdedel. Och för att få 100% så måste jag ha 4 fjärdedelar, ni som gillar att jobba med bråk. För att få 4 fjärdedelar när jag har bara en, då måste jag gå, om jag tar gånger 4 här, 1 fjärdedel gånger 4, då får jag 4 fjärdedelar och 100%. Då betyder det också att vi måste ta 5 gånger 4. Och då får vi 20 som alltså är 100%. 13 är lite roligt. Här ska vi skriva ut tecken. Vi ska skriva ut tecknena. De här, det är tecknet. Det här tecknet eller det här tecknet. Och alla ser ju att det här egentligen är en krokodil. Och krokodiler, de gillar ju att äta det som är störst. Så då ska vi kolla här. Vilken är störst mellan 1/5 och 1/7? Jo, i det här fallet har en tårta delats upp i 5 lika stora bitar. Nu får ni ursäkta att mina bitar inte blir lika stora. Men i den här tårtan, då har man behövt dela upp det i 7 lika stora bitar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5 bitar. Och om det här är 5 personer ska dela på och här är 7 personer som ska dela på, då kan man tänka sig att, då ser man kanske, tänker sig att man måste ju få större bit ju färre det är som delar den. Så krokodilen kommer vilja äta 1/5. I det här fallet då? Ja. Här har vi bit, jag gillar tårtor. Då ser ni att det har gått ut 1, 2, 3 fjärdedelar. Här har vi använt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 6 av dem ska vi använda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Titta här. De här ser ut att kunna använda något kul. Ja, om jag tar varje sån här stor bit och delar i 2. Den delar i 2 och den delar i 2 och den i 2 och den i 2.
Då betyder det att helt plötsligt har våra fjärdedelar blivit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 stycken. Och hur många var det då? För vi har ju inte ändrat något annat. Då är det 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Så att det verkar som att 3 fjärdedelar är precis lika mycket som 6 åttondelar. Vill man göra lite mer matematiskt? Så kan man också hålla på med förlänga och förkorta. Antingen tänker man att 6 åttondelar, det går att få fjärdedelar genom att vi delar den här på 2 och vi delar den här på 2. Jag ser att jag får göra vad jag vill så länge jag är lika på båda de här. 6 delat på 2 är 3. 8 delat på 2 är 4. Man kan också tänka så här att 3 fjärdedelar, om jag förlänger det här, det vill säga med 2 och 2, och då gör jag lika på båda de här hållen, då ser vi att 3 gånger 2 är 6 och 4 gånger 2 är 8. Så då får man alltså vara lika stora. 6 åttondelar är lika mycket som 3 fjärdedelar. Då har vi sista uppgiften. Där har vi 7 tolftedelar och 2 tredjedelar. Hur ska vi klura där? Jo, här ser jag också att man kan göra någonting. Jag väljer nog förlänga. Så jag kommer se hur kan jag få tredjedelar till tolftedelar. Jo, jag måste multiplicera med 4. Och då blir det helt enkelt så att jag måste multiplicera eller ta gånger 4 här uppe också för att jag ska göra lika. Då står helt plötsligt 2 gånger 4 är 8. Men det som var viktigast var ju 3 gånger 4 är 12. Och då ser vi alltså att 2 tredjedelar är lika mycket som 8 tolftedelar. 8 tolftedelar kommer vara större än 7 tolftedelar för det är flera av dem, så krokodilen kommer vilja äta så här. Och vill man rita så kan man tänka så här. Vi har tredjedelar. De ska vara jämna som inte är så jämna nu. Det ber jag om ursäkt för. Då vet vi att vi har 2 av de här, använder vi. Vill jag få tolftedelar så ser jag att jag måste göra varje liten bit här, att en bit blir 4 bitar. Så då får jag dela in kanske först på hälften och sen på hälften igen. Då har den här tredjedelen blivit 4 delar. Och så gör jag likadant med den här. Och likadant med den här. Så från att vara tredjedelar så är det nu tolftedelar. Och då får vi räkna hur många som är markerade. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 8 tolftedelar. Så antingen ritar ni, eller mer förlänger förkortar. Eller både och. Så först är det att den äter upp en femtedel. Sen blir det att det är lika med. Och sen att det är 2 tredjedelar större än 7 tolftedelar. Tack så mycket.